var förra året. Jaha, då säger vi god eftermiddag och hjärtligt välkomna ska ni vara allihopa, inklusive rektor från KI. Ja. This will be held in Swedish mostly, so if you have ended up here believing it would be in English, it won't, apart from Carrie Fasers presentation. I'll come back to that. Mycket välkomna till det här dubbelseminariet kan vi säga, som handlar om en stor och viktig fråga, nämligen universitetens roll för en hållbar värld. Och första halvan ska handla om omvärldens förväntningar, står det. Men jag tycker man kan lägga till också möjligen vad universiteten så att säga inifrån kan tänkas vilja. Samma sak gäller del två, som nu är rubricerad sektorns möjligheter och kapacitet kan man fundera på. Och då står det också i inledningstexten här att universitetens viktigaste bidrag till en hållbar värld går via forskning och utbildning och samverkan. Och hur ska det ske på bästa sätt? Vad finns det för förväntningar från omvärlden? Och vilka typer av aktiviteter ger bäst resultat? Jag vill också lägga till där igen, vilka resurser behöver universiteten för att kunna göra det som nu förväntas? Men det är väl kanske en detalj, fast å andra sidan helt avgörande. Jag går in på vilka som medverkar i respektive panel när vi väl ska presentera dem specifikt. Först vill jag välkomna upp rektorn för Uppsala universitet, Eva Åkesson, som ska göra en inledning här. Varsågod. Ja, tack så mycket. Välkomna till Uppsala universitet, Campus Gotland. Jag är rektor för Uppsala universitet, men det är inte därför jag står just nu. För just idag har jag blivit ordförande i nätverket Syn, 1 juli faktiskt, och tagit över från Olle Petter. Syn är ett nätverk. Det är Handelshögskolan i Stockholm, Karolinska institutet, Kungliga Tekniska Högskolan, Stockholms universitet, Sveriges lantbruksuniversitet och Uppsala universitet. Det är ett nätverk som bildades år 2004. Med tanken att stärka samarbete och erfarenhetsutbyte mellan lärosätena i regionen Stockholm-Uppsala. Och vi arrangerar då tillsammans detta seminarium därför att vi tycker det är viktigt att diskutera universitetens roll för en hållbar värld. De 17 hållbarhetsmålen som har formulerats i Förenta Nationernas Agenda 2030, de definierar på ett väldigt bra sätt och inramar de utmaningarna som vi står inför och sätter mycket väl agendan för framtiden för oss. Och de berör ju på olika sätt alla vetenskapsområden som är representerade inom våra universitet och alla discipliner inom våra då universitet inom Syn. Men hållbar utveckling, det är ett begrepp som är brett definierat och det är också väldigt sammansatta utmaningar som har definierats av FN. Och de spänner över ekonomiska, sociala, politiska, teknologiska och ekologiska förhållanden. Och de har lokala, regionala, globala aspekter. Och vi som universitet, vi måste ha förmågan att ständigt utveckla och förnya både utbildning och forskning och också former för samverkan. För att vi ska kunna möta de successivt förändrade förhållandena och utmaningarna som finns runt omkring oss i samhälle och arbetsliv. Och på det sättet skapa en mer hållbar värld. Och som redan sades här, moderatorn inledningsvis, den utbildning och forskning vi bedriver, den omsätts ju genom samverkan i ny kunskap, bättre teknik, utvecklad samhällsorganisation och också, skulle jag vilja säga, förändrade beteendemönster. Men vi måste också som universitet i vår egen verksamhet bidra till en hållbar utveckling. Och det innebär att våra universitet, vi ska vara föredömen avseende hantering av ändliga resurser och också arbeta med vår egen klimatpåverkande verksamhet. Och därför är det att vi tillsammans som Synuniversiteten har detta seminariet här under den här eftermiddagen. För jag tror att det finns mer vi kan göra både enskilt och tillsammans för att verka för en hållbar värld. Och jag ser fram emot ett väldigt inspirerande och konstruktivt samtal tillsammans med er här under den här eftermiddagen. Så igen, hjärtligt välkomna.
Och jag glömde introducera mig själv. Carl-Johan Sundberg heter jag och är professor vid Karolinska institutet och jobbar med fysisk aktivitet och annat som är ett hållbarhetselement kanske. Eva lyfte upp att det är väldigt många olika mål förstås. Man känner ju människor allt bättre till över tid. Och det finns ju en viss risk att man landar i enstaka mål och tror att det är helheten. Men de här är väldigt ömsesidigt beroende. Och det är väl det jag hoppas vi kan diskutera, så att det är mer än bara enskilda mål som dyker upp. Now I turn over to Kerry Faser, who is a guest professor at Uppsala University within climate leadership. And you will provide us with an overview, which is very holistic, I presume. So welcome. Thank you very much. Thank you, everybody. And thank you for letting me to do this in English. Jatala nu puta lite svenska. That's it, okay? that's all you're getting. So thanks ever so much. I'm just now going to play with this a second and open the slides. And there we go. So, what does it mean to live on a lively planet? What does it mean to live as part of an ecosystem that is alive, that has a spirit and ideas of its own, and that isn't happy to simply continue absorbing everything that we throw at it? This is the question that Amitav Ghosh, the writer from the low-lying Sundarbans in India, asks in his book, The Great Derangement. And answering that question, I want to suggest, is a project that our universities need to help us work on today. Learning to live well as part of a lively planet is the question that underpins the Sustainable Development Goals. It holds together our different concerns with poverty, with climate change, with urbanization, with oceans, with antibiotic resistance. But this is not simply a narrow technical problem that can be solved with some technocratic tweaks, some electrification, some better recycling. Rather, this is a civilizational change that is equal to any that we've faced before. It requires us to ask how we can live, what values we want to live by, and what new relations we want to develop between ourselves, other species, and our technologies. And importantly, it's a question that none of us have the answers to yet. We need to learn. We need to learn fast, and we need to learn creatively. And this is, or should be, where universities come in. But universities are complicated organizations. Let's just have a think about what a university is before we go any further. Outside universities, many people think of them as, this is a place where you send your kids and you educate them and you hope something good comes out in the end. Inside universities, many academics think their job is research and scholarship. In governments, universities often think that the job, in governments, universities' job is often seen as driving economic growth. Universities are also made up of very different sorts of people. We've got students, we've got academics, we've got administrators, who are all driven by different motivations. They're accountable to different groups, and they work in very different ways. There's scholars who work on their own in a library and don't really talk to very many other people. And there's others who are out there working with hundreds of people across the world on shared data sets. So they work in very different ways. And universities are regulated in very different ways. They're regulated by people's values. They're regulated by the state, by a marketplace in ideas. They're also regulated by international ranking systems, and governed by those increasingly. And these, it's hard to believe, but they've only existed since 2003. And yet it is astonishing the extent to which universities now see their roles being driven by these non-democratic commercial systems. So universities, in other words, are not one thing. They're many different things. And they've also changed over time. I think sometimes when we think about what is the role of the university, we have to remember that it exists in history. So the ancient universities of China and India and the Ottoman Empire that predated all of ours by thousands of years, their role was deeply tied into state well-being. The old universities of the West were tied into the work of the church. The research universities of the Enlightenment were driven by the discovery of novelty.
The civic universities of the 19th and 20th centuries were driven by the needs of the local organisation, and some universities, think about Sheffield in the UK, were actually started by the people of the city gathering small amounts of money together to create the possibility for their university. And then we have the entrepreneurial universities of today and their increasing commercialization of education, pursuit of market position, and services to industry. So how can these complicated institutions, universities, help us live on a lively planet? What change might we need to see? Well, first of all, I think we need to recognize that universities have played a huge role. So the climate scientists have been absolutely instrumental in working alongside indigenous people and civil society in helping us understand the processes by which climate change is happening. This, however, is phase one of the debate, and we're now in phase two. We're in a more critical phase, I think, which is where we say, okay, so now what do we do about this? How do we live with what Mike Hume calls this new human condition? And the reality is, we don't yet know how to live with climate change. We don't yet know how to live in a world where we need to reduce carbon emissions by 16% year on year, where we have to make a lot more room for nature, for biodiversity, for carbon sinks. We don't yet know how we do both of these things and also take care of hunger, poverty, water, and an aging population. We also don't yet know what it will take to actively restore our climate and our ecosystems and to create generative, abundant spaces for life. We do, however, have some hunches. We have some propositions that can be tested, but these only become real once we try them out. So in other words, we have to collaborate as universities to work out what we do now. We have to participate in real-world experiments. So this is a bit strange for universities. Universities are in a new world. They're in new territory. Universities can no longer be the places that have all the answers. We haven't worked this out. And what this means is that if we're in phase two of the climate debate, we have to do something different. We can no longer say we know what the answer is, other than the broad agreement that we have to get emissions down. But what we can do is say we can work alongside society to speed up our capacity to learn and to learn fast. So in other words, I think our job is to stop being, if you like, the people who know stuff, and shift to becoming the people who know some stuff, but who are also good at creating spaces to democratically and rigorously work things out with other people who know stuff. Okay, it's not snappy, it's not a slogan, it's not gonna fit on your business card, but I think this is basically what we need to see ourselves as universities. So you get the point. Universities need to become spaces, again, where different sorts of knowledge are put into dialogue with each other and tested out. So what does this mean for the university? Well, it's got a number of core implications. It has huge implications for our educational role. Our educational role needs to be developed to create a new intergenerational contract. It involves developing educational practices where lecturers work alongside students to create new conditions for experimentation. Basically, we need to recognize that we can't simply keep telling young people that there are things that they have to do and we know some stuff. We have to support them to create the capacity to invent and reinvent their world. An educational practice that is adequate to the challenges that we are facing this century needs to be characterized fundamentally by experimentation and exploration that allows students to build their agency, build their courage, develop critical hope rather than wishful thinking. And this experiment also needs to be non-stupid. This means we need to help them deal with complexity. And that means recognizing that disciplinary boundaries are artificial, and any serious attempt at experimentation means working across all the different disciplines. Engineers need to learn how to work with sociologists, with artists, with historians. So in other words, we need a thorough overhaul of our assumptions about what counts as powerful learning today.
We need interdisciplinary and experimental courses that also deal with emotions. In our research role, we need to recognize, as I've said, that our role in the university, that our knowledge is partial. And it's limited to the questions, worldviews, and experiences of those who live and work in universities, which is a fairly small percentage of the population. We need to work out very quickly how we build partnerships that bring together universities with civil society, with policymakers, with activists, with industry, and others. And this is already happening, but the critical thing that we need to be careful of is that when we make these partnerships, we're not just working with people like us. I've spent the last 6 years in the UK leading a major program called Connected Communities that builds partnerships between universities, industry, and civil society. We had hundreds of projects across the country, and we did some really good work. But what became very clear to me was that what happened in this process is that we were effectively still having conversations with people like us. Many of the people involved in the conversation were from outside universities, but were highly educated, with PhDs and with experience of working within the university setting. And this picture is the same across Europe. A recent study found that over 60% of the partners working with universities have PhDs. So there's a problem here. There is a risk, and it'd be interesting for us to look around this room and to look around this whole festival. There's a risk that we're making partnerships between industry, university, and politics. We're creating quiet, rational conversations with people who already agree with each other. So we need as well to figure out how we work with people with very different backgrounds and very different life experiences from those of us in this room. It is, after all, the richest 10% of which we are a part who are causing 50% of the global emissions. We cannot be the only ones whose knowledge and desires get to inform these debates. So let me give you an example. A few years ago in Bristol, in my home city, we were proudly leading the way with a big smart city project. We had fantastic industry partners. We had brilliant academics. We had people who were going to kind of solve all the problems. And we were going out into the city. And we were going out into some of the areas of the city that do not have a lot of money and that are in the main working class, and people from non-white backgrounds, people of colour. And these communities, when we landed in them, they looked at us and they laughed. And they said, "You're coming to tell us how to solve climate change? We've seen how much food waste you generate. We've seen how much you fly. And we've seen how much the technologies that you're trying to sell us cost. We don't have cars. We live in small houses. We consume less than you do. Your solutions," they said, "are not our solutions. There are different ways of dealing with climate change." And this was a catalyst for us to start thinking very differently about what partnership means. In partnership with the local community radio stations then, we started developing a program called the Green and Black Ambassadors. You can look it up. And it's designed to work alongside, learning from, and in partnership with these communities. And the program is now starting to build, along with colleagues in the community like Knoll West Media Centre, who've been doing citizen-led work for years. We're starting to develop strategies to address climate change and sustainability that start from the real problems and interests and needs of these communities, that puts their expertise in conversation with our expertise. This model is fundamentally inclusive, and it starts from seeing the issue of climate change and the challenges of the Sustainable Development Goals as an urgent democratic practice. Now, these sorts of partnerships are beginning to be developed in Sweden. Åsa Svenfelt and colleagues at KTH, for example, are doing amazing work bringing together highly diverse groups from newly arrived women from Syria and Eritrea to elderly rural communities to high-income groups to work out how to understand sustainability. But it's also worth noticing that other organizations outside universities are also beginning to take the lead here. HKW in Berlin, which is a big cultural organization, has recently set up 5 field stations along the Mississippi in America and conducted a 100-day-long canoe ride down that river, gathering knowledge and information from people along the way.
And they're convening what they call an Anthropocene River Campus in New Orleans. It's a sort of temporary pop-up university to address the realities of living in a changing climate. The Ecoversities Network is also doing the same thing internationally. So we've got an educational role that we need to rethink. We've got a research role that we need to rethink. But I think finally, the most important thing is for us to think about, well, what is the mission of a university? And if we look back at the history of universities, the question of the university's mission is shaped in the main by the question of who and what a university serves. The core driver for many historic changes in university structures and processes over the years have been changes in the idea of who a university is for: the church, the state, the academic discipline, the local community. Today, my concern, and I speak as somebody from England where this has gone a long way further than it has in Sweden, my concern is that the story today about who the university should serve is a story about serving the economy. Whether this is about educating students as consumers who are fit for a global economy, or making sure that research meets the needs of economic growth, this story is fundamentally incompatible with the challenges that we're facing today. If we think the role of the university is primarily to increase economic growth, the university will not be able to meet the challenges of the SDGs. To conclude then, I want to suggest a new mission for the university. The mission should be to serve life, the restoration, abundance, and flourishing of life, life of the planet and life of its inhabitants. We need to look at all of our activities and see if they are meeting this goal. Everything from how we teach our students to how we build our campuses, who we take money from to the research that we do. Does it serve the flourishing of life? Only a mission as bold and as clear as this can ensure that the universities as we know them today have any meaningful role to play in the new world in which we're living and do not simply become co-opted to the rising tide of disaster capitalism. Thank you. Thank you so much, Kerry. And since you were good on time, as was Eva before, so we have the opportunity to ask you a question or two. So with this change of perspective, when you involved people from the not usual public spheres, what has that led to concretely, ideas or solutions? Could you give examples? Oh yeah, I can, although I'm always very interested in hearing the views of everybody else. But yes. We've got 300 projects. So we have new national policies coming out of the work. We have on national policies on hyperlocal citizenship and hyperlocal journalism. So one of the areas that we've been working in is building partners with the Ofcom, who are the regulators. We've been working with low-level community journalists and activists. This is just one project. So the way that the media communication goes about. So that was just one project. So we've got changes in national policies, we've got changes in the way that media works. We've got on the ground changes happening in cities and how they plan their cities. But also, more importantly, we've got new knowledge and ideas and information. So if I take one of the projects, we have a project called Tangible Memories that's part of that program that brought together cutting-edge technologists working with people in care homes. This is the homes that people go into when they're older and often have dementia. Also working with artists. That particular project led to new insights in areas from oral history and folklore studies, as well as new breakthroughs in dementia, as well as new technologies. So one of the things that I want to say here is that these collaborations achieve when we're able to build long-standing dialogue across universities with other partners. You get better policies, you get really interesting practical on the ground effects, but you also get really robust and interesting academic knowledge. This is not about giving up your academic interest in new ideas. It is about building new dialogues and new relationships. Do you also, document this through scientific publication or disseminate in other words? Of course you do. There may be questions because we have some time. Ole Petter, we have a mic over here.
So thank you for a very inspiring introduction. Of course, there is an elephant in the room, as it always is when we are addressing complex questions. Certainly, we all think that we should engage our researchers in all these challenges. But the elephant in the room is, of course, that, yes, these are interesting questions, but there is also something called academic freedom, which we as rectors know quite a lot about. So we cannot instruct our scientists to engage in all these very complex phenomena. So my question to you, how do you let academic freedom thrive alongside a concentrated effort by our researchers, our teachers, on these very questions? Okay, I mean, I think one of the things that we have to do is we have to unpick this concept of academic freedom, because actually the concept of academic freedom that we're working with is relatively recent. I mean, universities have had very different histories, and we know, for example, the emergence of most large numbers of the universities in this country will have also been put together by governments, by local... I mean, the idea that the Swedish university is an autonomous thing from the state is very, very surprising, really, if you dig down the history. So I think we need to challenge ourselves here and not get hung up. I mean, what often happens is you get hung up on this idea of you're either doing engaged research or you're academically free. I mean, this to me makes absolutely no sense. What we can see is you do not present this when you're working on this in this way in universities by saying, we're going to tell you what to research. That would be a mistake. Of course it would be a mistake, because we know actually really interesting ideas come from other places. But the reality is, as you say, we think if you start having conversations with people who are different from you, then new ideas will emerge that you find exciting and interesting. We are doing this in my home university with absolutely no worry around academic freedom, because you do not present it as you have no choice whether you can do this or not. You don't turn this into an obligation. You lure people into it because it is, frankly, exciting and interesting, and where the new ideas are coming from. The other thing I would say is we have a whole cohort of younger academics, and younger academics are increasingly uncomfortable with the idea that their entire worth is measured in, frankly, performative production of churning out journal papers in order to get promotion. I mean, this is becoming an intellectually bereft practice, and the younger academics are very aware of this. So I think there are different strategies for working at senior levels of universities who are, frankly, usually not that open to this, and working with younger, newer academics who are starting to be pulled in very interesting ways. Thank you. Final, before we begin. It'd be really interesting of you from a woman. Yes, so any other comments or questions and brief responses, Kerry? There is something out there. What do you think about this? There's an arm in the corner. Thank you for your presentation. So my question is, there's a few concrete things that relate to your suggestions I wish we could think about. So in the dining hall today, there's no pure vegetarian options out there, yet there's many talks about meat at Almedalen. So why don't the universities deal with that? Secondly, in my university in Stockholm, there's no systematic discussion of how people get to work, how they commute, what transportation. There's no network. I think Lund did some networking about the airport bus, but there could be a consortium of universities to change the transportation patterns. And then finally, I agree with the younger students about the peer-reviewed articles, but one might want to change the promotion practices. And one might also want to change how stiftelse or foundations fund activities. So those are some thoughts. Thank you. Can I just respond? Yes, I think. Very, very briefly. Yes. So just to say that universities in the UK now have very different promotion procedures, and it goes back to the point raised earlier. If you want to change academics' behaviour, you change the way in which they get promoted. So it's an absolutely critical way of doing this. And again, it's not about reducing the commitment to high-quality intellectual thinking. It's about saying these are new ways of achieving high-quality intellectual thinking. Thank you, Kerry, and thank you for your wonderful speech again. That leads us to the first panel. So should we put up the name tags?
which consists of Göran Enander, landshövding i Uppsala, Ingrid Pettersson, generaldirektör Formas, Matilda Strömberg, ordförande i Sveriges förenade studentkårer, Lotta Ljungqvist, presidenten CEO, kallas det här då, GE Nordic. Välkomna. Jag hoppar väl upp här. Ja, det är väl bara rätt skylt hamnar rätt där. Vi börjar med att ni bara en kan få typ en och en halv minut på att stata vad ni tänker tycker, antingen utifrån det ni själva arbetar med eller reflektioner kring Carries presentation. Vi börjar med Ingrid. Tack så mycket. Jag delar ju väldigt mycket av vad Carrie sa. Och för mig så har ju universiteten egentligen fyra roller. Högre utbildning, och vi kommer tillbaka till det i diskussionen. 350 000 studenter inskrivna på grund av avancerad nivå. De här studenterna måste få en bra utbildning vad det gäller hållbarhet. Och då tänker jag också brett, inte bara att ekonomiskt och läsa om ekonomisk hållbarhet och de som läser till socionom den sociala, utan det här måste vara brett och interdisciplinärt. Forskningens roll naturligtvis, att identifiera och diagnostisera, visa på lösningar, vara ett forum för dialog och samverkan, men också kritiskt utvärdera målen. Sen så ser jag ju att naturligtvis den här samverkanspartnern för samhället i övrigt. Och sist men inte minst bedriva ett eget ambitiöst hållbarhetsarbete för att ha trovärdighet i de här frågorna. Så eget arbete kom sist där? Det har ingen brandordning. Jag bara skojar lite. Ja, bra. Tack, Göran. Mm. Jag tycker det är viktigt att lyfta fram bildning. Det finns ett bildningsförakt. Det finns stora utmaningar. Det är viktigt att ha med, säger jag som naturvetare, att humanismen, humanioran och samhällsvetenskapen, att vi inte glömmer de perspektiven i det mång- och tvärvetenskapliga. Kritiska tänkandet är otroligt viktigt, att ni arbetar vidare i den andan. Faktabaserat förstås, det kan låta som självklarhet för er, men det behöver inte nog poängteras. Sen måste vi vara medvetna om, och det kan jag möjligen se ibland att inom akademin, att man är medveten om att värderingar styr allt ifrån till att man meddelar forskningsstöd i hela kedjan består av en mängd olika beslut som bygger på respektive persons värderingar. Vad ska universiteten göra? Ja, ni ska givetvis bidra med detta. Vi har ju en fantastisk möjlighet i Stockholm och Uppsala-området med en väldigt framstående universitet. Men ni ska inte bara bidra, utan ni ska göra också när det gäller hållbarhet. Där tror jag det finns stora utmaningar. Man får inte ställa sig som akademi och ställa sig vid sidan av och ge exempel till samhället, utan man också göra aktivt. Ni är stora arbetsgivare, många personer, aktiviteter. Det ni gör skillnad, och genom er intellektuella kapacitet ska man inte underskatta också signalsystemet till övriga samhället. Tack för det. Varsågod, Matilda. Nej, men jag håller med om att lärosätena har ett ansvar om att alltså skapa kunskap och också att sprida den kunskapen. Och inte minst genom att utbilda studenter som kan föra vidare det här när de kommer ut i arbetslivet sen. Och här måste lärosätena utveckla sina utbildningar så att hållbarhetsperspektivet blir tydligt. Och att studenterna får den kunskapen som krävs för att samhället ska kunna göra den omställning som krävs för och att bli mer hållbar. Tack. Lotta? I think we are the guys that knows different stuff. För att plocka upp en poäng från presentationen här innan. Jag representerar GE Healthcare, som är ett bolag som gör material och utrustning till läkemedelsindustrin. Och det har vi gjort i 60 år. Vi är jätteduktiga på det, vill jag hävda. Men vi har inte varit tillräckligt duktiga på att samarbeta med de akademiska forskarna om nya tekniker. Både för vår produktion och för att plocka upp
energibesparingar. Vi använder jättemycket vatten, vi använder mycket energi i vår produktion, och det steget behöver vi. Så att jag tror vi behöver tänka samarbeten på ett annat sätt. Jag tror att vi har kanske varit för nischade i våran bild av var vi vill plocka upp samarbete med universiteten, och att vi behöver bredda den. Mm. Den här diskussionen, eller för arbetssättet som Kerry lyfte upp, att jobba med nya partners och inte bara de usual suspects, utan jobba mycket bredare. Är det någonting ni reagerade på och tycker verkar som en viktig väg framåt, eller vi klarar det här ändå om vi jobbar med dem vi känner oss förbundna med? Ingrid? Det är ju inte frågan om antingen eller, men vad jag tror det kommer att behövas mycket mer av, det sa Kerry också, det är att akademin måste vara med och visa på lösningar. Att det är pathways to sustainability. Så det är den ena, den här lösningsorienterade forskningen. Det andra är ju snabbhet. Vi har 10 år till 2030. Och på det gamla sättet, ifall man gjorde som vi då, en utlysning, man forskade i 5 år, det skulle vara en vetenskaplig publikation, och sen kanske det kommer ut i samhället. Nu tror jag att användarna i vissa fall måste vara med och formulera forskningsfrågan. Och det är en co-production i forskningen som gör att den börjar tillämpas direkt. Det blir säkert vetenskapliga publikationer, men det kanske också händer snabbare i resten av samhället. Jag tror också att man måste försöka hitta nya samarbetspartners. Inte bara sådana som är lika, utan också sådana som är olika. Bara en stickfråga där. Snabbt är ju viktigt, men det finns ju ibland risker med snabbt. Och det vet ju många som jobbar i, man tar typ AGE, att det ska jobbas tillräckligt snabbt, men inte för snabbt. Så det är en avvägning hela tiden. För att kastar man in någonting som till synes verkar vara klockrent, då kan det gå käpprätt åt helvete. Så här gäller det att fundera över hur man har koll samtidigt. Är det någon reflektion ni har på kring detta, Lotta? Ja, alltså jag tror att vi har lite olika perspektiv på snabbhet om man tar industrin och akademin, om jag ska ta en elefant i rummet här då. I industrin, det måste gå fort. Tänker vi in i det, så ska den implementeras kanske samma kvartal eller åtminstone samma år. Och när vi pratar med akademiska forskare så är vi ofta långsiktiga strategiska satsningar. Och vi behöver ju både och. Och som du är inne på, vi behöver ju inom våran värld, vi kan inte ändra saker, det måste vara en väldigt hög kvalitet i det vi gör. Så innan vi implementerar en förändring så måste vi veta det till väldigt hög nivå. Men vi kan inte vänta. Och jag tror vi måste tänka på ett annat sätt för att komma igång. Vi måste jobba iterativt och samarbeta och hitta plattformar där vi faktiskt gör konkret arbete. Jag brukar säga fail early and frequently. Vi måste väldigt snabbt sortera bort de där idéerna som inte funkar. Och det tror jag är skillnaden i industrin. Där är man ofta i alla fall bättre på att fokusera på att lösa problemet. Jämfört med i akademin så plockar man upp nya trådar som dyker upp när man får sidostickare. Men vi har inte tid i det här läget. Vi måste komma till mål. Och då måste vi ha en annan cykel i vårt arbete. Innan Göran kommer in, bara, man kan tänka sig att det är lite annorlunda också att äga en produktionslinje. Mm. Något helt annat än att äga en sjukvårdsutmaning som samhället gör till exempel. Eller en klimatutmaning. Det är ju lite större komplexitet, ska man säga. Men akademin äger ju ingendera. Akademin äger ju att studera och presentera. Så att politiken är ju vår andra stora lösningsarena kanske. Och då kommer vi in på den statsvetenskapliga frågan, men det kanske vi kan ta upp också, hur vi ska få beslut att fattas. Göran, du hade någonting som du ville komma in med. Nej, det var den här delen hur man ska agera. Och universiteten tycker jag är väldigt bra på att agera i omgivande samhälle. Men det vi alla, och det även för egen del, så opererar vi ju gärna i bland de här 10%. Och vi ses gärna väldigt ofta i samma delar och få den här riktiga interaktiviteten och komma till nya grupper. Det tror jag är utmaningen, och det skulle vara intressant att rektorerna sen reflekterar över. Vad är det för nya arenor, nya sätt som man måste ut på för att få nå den här? Och också komma ut så att det blir intressant, så forskarna nappar på det här som vi hörde. Alltså liksom, så att det bygger på någon form av underifrån perspektiv. Det tror jag är en stor utmaning.
Vad gör Länsstyrelsen i Uppsala i frågan när det gäller Länsstyrelsens eget arbetssätt att nå ut till problem? Ja, vi har massor med, vi har etablerat ett antal råd, både för social hållbarhet, miljö och klimat och för beredskap, och universiteten är med och aktiva. Så det är inget problem. Vi kommer till varandra när vi bjuder in oss. Så är det. Men just det här att nå nya grupper, där tror jag vi alla måste liksom se oss i spegeln och fundera över om och hitta nya vägar. Mm. Matilda och sen Ingrid. Nej, men jag tänker på det, så att micken. Det här med att det måste komma underifrån. Och här blir också även studenternas efterfrågan otroligt viktigt. Att studenterna kommer att efterfråga mer utbildningar som har hållbarhetsperspektivet. Och att lärosäten som inte har de perspektiven kommer inte kunna locka studenter. För att studenter är intresserade av utbildningar som fokuserar just på hållbarhet och har ett hållbarhetsperspektiv. Ingrid, alldeles strax, men de här, Matilda, det är 17 hållbarhetsmål här. Finns det några särskilda som du betraktar som intressanta för studenter, eller är det samtliga 17? Alltså det är flera målen som är intressanta. Och jag tror att också att utbildning och universiteten har en stor roll i att kunna nå alla de målen. Ingrid? När vi talar om de här 10%, så Göran och jag, vi har redan varit i en panel om ungefär de här frågorna idag. Då tog jag upp den fråga jag kommer ta upp nu. Jag är ganska rädd för vad som sker i offentlig sektor. Jag tycker att vi förvaltar för mycket. Jag tycker man lägger väldigt mycket krut på att bara tydliggöra vårt uppdrag mer och mer och mer och kanske snäva in det. Vi får ofta ge årsredovisningar och annat att vi ska minimera risker, för det är ju naturligtvis skattebetalarnas pengar och man tar och ber oss att kvantifiera mycket. Jag får inte frågan vilka risker har jag tagit, vilka innovationer har jag tagit och tagit fram, eller vilka nya samarbeten har jag tagit. Så att den här, ja, var hittar vi dynamiken? Var hittar vi innovationen? För jag tror att det är trots allt ganska bråttom, och vi kan kanske inte jobba som på Axel Oxenstiernas tid. Nej, det gör vi väl till viss del i det här landet kanske man kan säga. Men vill du bli utvärderad eller granskad från din uppdragsgivare mer på de här frågorna? Att kunna verbalisera då nya arbetssätt, nya risker som ni kalkylerat har tagit? Eller är det så jag tolkar dig? Vad jag vill ha det är ju också att vi måste sträva efter innovationer också inom offentlig förvaltning. Och att vi kan inte ha en rädd förvaltning som inte vågar ta de här samarbetena, som inte vågar pröva nya saker, som inte vågar misslyckas. Vi kommer tillbaka till dig strax och kan fundera på hur får vi då politiken att inte vara så dagslände orienterad och kunna våga ta då riskerna som dyker upp i förvaltningarna. Vi går till Göran, så länge. Ja, jag vet inte om det var nästan Nobelpris på den lösningen. För det, alltså rapidiseringen i samhället gör ju att både Ingrid och jag har varit inne i regeringskansliet, och man sitter ju inte och börjar morgonmöten när man diskuterar de här långsiktiga målen. Vad är det vi ska göra för att nå det? Utan man ser ju vad som har varit i media. Förr var det ju vad som har varit dagen innan, och nu är det ju den senaste timmen. Så att det är ju väldigt kortsiktighet. Så att jag har egentligen ingen bra lösning på det där. Men akademin kanske inte ska stirra bara i politiken, utan ni har ju ett väldigt stort utrymme själva att initiera saker. För att det kommer styrning via regleringsbreven i den här typen av form eller idé, det tror jag inte är särskilt lyckosamt. Utan jag tror att faktiskt att jag håller med här att de universiteten som går i frontlinjen här, de kommer att bli väldigt attraktiva för studenterna, och de kommer att klara, och de som kan hitta program och lösningar kommer att vara framgångsrika. Så fundera inte så mycket på politiken i den här delen, tror jag. Utan agera själva och ta mått och steg inom den lilla autonomi vi har. Ja, den är inte så lite. Ja, ja. Om det är Lotta eller Matilda först. Alltså jag funderar på de här målen. Ju mer jag lär mig om dem själv,
desto bättre tycker jag att de är. Och de sätter ju spets på varför vi bedriver all forskning, varför vi bedriver all utveckling och allt företagande. För vi vill lösa de här problemen. Vi är inte alltid duktiga på att kommunicera, att det är därför vi gör det. Och jag gillar den här kopplingen till vad är universitetens nya roll. Så att återigen anknyta till presentationen innan här. Att det är egentligen inte en forskning för forskningens skull, utan det är för att lösa problemen. Det är det vi behöver. Och jag vet att exempelvis, alltså man får ju det man styr efter. Och i akademiska världen upplever jag att man får ganska mycket beroende på var det finns forskningsfinansiering. Kan jag få forskningspengar så är det där jag forskar. Och jag vet att Vinnova har ju börjat ställa krav på när man skickar in ansökningar där, så måste man svara på vilka av de här målen är det man adresserar med sitt projekt eller med sitt företag. Och bara att ställa frågan får ju folk att börja tänka efter, vad är det egentligen jag gör? Varför gör jag det här? Och det tycker jag de här målen är alldeles utmärkta till att lyfta oss. Man kan säga att Som du var inne på, tror jag, att Sverige har en väldigt stor andel av externa medel från de olika finansiärerna, kan man säga, i förhållande till vad universiteten möjligen själva kan arbeta med från dag ett under året. Så att den egna rörelsekapaciteten är begränsad om man tänker helt fritt internt på att vi bör satsa på ditt eller datt. Det måste man gå till finansiärerna. Nu kommer visserligen Vinnova och andra med att nu ska du checka av eller tänka till. Och det är ju säkert inget skadligt alls, tvärtom. Det är ett första steg. Ja, men jag tror ändå att den andra aspekten, jag vet inte hur ni ser på det. Vem ska sätta agendan för vad det forskas på? Ska det vara finansiärernas, så att säga, agender som kanske är väldigt disparata i ett land som Sverige med sex huvudsakliga, kanske stora statliga och så plus ett antal andra? Eller ska det vara en blandning mellan universitetens egen i samverkan med andra och finansiärerna? Jag tror att Ingrid har anledning att kommentera. Ja, jag är ju själv forskningsfinansiär, ja. Och jag tror att man behöver både ha ett basanslag som gör att universiteten är väl försörjda för att kunna rekrytera de bästa forskarna och ta och man inom universitetet bestämmer vilken forskning som ska bedrivas. Jag tror också att man behöver forskningsfinansiärer. Då är det i en nationell eller internationell konkurrens. Samhället, kanske via politiken, kan då också välja vilka ämnesområden. Ska det vara medicin eller humaniora? Ett sätt att skära det på. Eller vilka frågor som ska beforskas. Till exempel klimat, hållbart samhällsbyggande eller livsmedel som i mitt fall. Vad man har gjort nu, det är ju att man har bestämt att finansiärerna ska ta och samlas i stora nationella 10-åriga program som har kopplingar, flera av dem, till de globala hållbarhetsmålen. Inom ramen för dessa så är det ju, åtminstone strävar vi efter, väldigt breda utlysningar som gör att både en humanist och en medicinare kan söka på det här. Vi tar också och begär att man ska ta och indikera mot vilka mål går forskningen. Och det gör nu flera av finansiärerna, så där jobbar vi på samma sätt. Vi tar också, kan jag säga, ibland och har särskilda riktade utlysningar. Det kan vara extremväder, det kan vara klimat- och miljöförändringar i låginkomstländer. Eller det kan vara kommunikation om hållbar utveckling på museerna. Och försöker också då hitta, kan det vara nya konstellationer? För att få fram lite av det här vad Carrie tog upp. Hur kan man få in flera röster i forskningen? Men inom breda ramar fri forskning. Det är komplext det här, för det hänger ihop väldigt mycket, kan man säga. Så att ibland är det så att vissa orsaker skapar flera problem och vissa problem orsakas av flera orsaker. Och om man tar hälsoområdet till exempel, så är det väldigt många determinanter. Så bara så här, här får ni pengar till bättre hälsa. Det kanske inte riktigt kommer lösningsnära, utan det kanske handlar om fattigdom, det kanske handlar om ojämlikhet och så. Så man måste gå på, tänker jag, i många sammanhang också orsaksgrunderna och finansiera dem. För att instabilt väder beror ju på någonting. Så här gäller det att tänka kreativt så att man verkligen ger lösningsorienterade delar. Men då är ju till exempel en utlösning som kommer nu i höst, vi har haft en tidigare, som heter Perspektiv på de globala hållbarhetsmålen, synergier och konflikter. Bra.
så får du välja vilka mål du... Hur stor andel av alla anslag som ni och andra delar ut nu har en bäring på det här, alltså är satta utifrån utmaningar? Är det 50%? Det är mycket mer när forskarna tar och indikerar på vilka områden man forskar. Så jag tror det var 17-18 så hade vi projekt gentemot alla mål utom fattigdom och jämlikhet. Två ganska stora puckar. Göran, en fråga där. Du nämnde i din inledning att bildning, utan att definiera det direkt, och sen lade du till att inte glömma samhällsvetenskap och humaniora. Det låter bra, men det låter inte helt framåtlutat att inte glömma. Vill du förtydliga det där och kraftsätta det? Nej, men alltså om man ser utvecklingen i 20-30 år, då har det pratats mycket om tvärvetenskaplig, mångvetenskaplig, och min känsla är att en stor del av forskningen blir ju allt mer specialiserad. Vi pratade om det, vi försökte det. Jag satt i Mistra styrelse till exempel, där man arbetade väldigt mycket för att få ihop de olika delarna och blanda kompetenser. Men jag tycker det står och stampar väldigt mycket. Många pratar om det, men vi klarar inte av att leverera det. Och det visar ju mycket, till exempel, nu såg jag att Uppsala universitet och SLU får en stor Mistra-satsning, 45 miljoner, hur man ska kommunicera miljöfrågor. Och det är ju ett tecken på att man behöver ha in andra dimensioner. Vi vet väldigt mycket om naturvetenskap och klimatförändringar. Vi behöver inte forska så mycket mer för att vi har åtgärder, men vi lyckas ändå inte. Då finns det andra dimensioner i det. Och jag tyckte jag läste en artikel utav Kerry här som också pratar om att man ska lyfta in även humanistiska perspektiv. Så att jag tycker det är ganska självklart, så som samhället ser ut och så som vi möter det, så måste vi möta det på en... Liksom. Jag håller med dig helt och hållet. Jag bara tänkte att i många stycken kanske de flesta av de här utmaningarna eller målen är beroende av samhällsvetenskapliga och humanistiska insatser. Så att egentligen är vår begränsning ligger precis där. Det vill säga att inte bara att inte glömma, utan att aktivt bli betydligt vassare, inbillar jag mig, på politiska nivån och människans psykologi och hur våra system fungerar. Men det var min... Och att det betalar sig akademiskt. Det tycker jag fortfarande inte är löst. Just det, och där måste man uppfinna nya utvärderingsinstrument från finansiär och universitet för att skapa tvärdisciplinära, så att säga, utfall som är av värde. Och Olle Petter vet jag sitter på European Research Council, något som kallas Synergy Grants, som handlar om att få ihop olika vetenskapsdomäner. Och där kan man nog metodutveckla rätt ordentligt för att inte forskarna ska utvärderas på en gren av fyra möjliga i en ansökan, därför att de ofta blir det som man väljer ut den, och det är inte bra nog i konkurrensen. Så här är det ju komplext, likt de här målen. Matilda, är det någonting du ville? Nej? Jag tror du hade handen uppe där. Då är det lätt eller svårt att samarbeta med universitet? Vad tycker ni som har försökt att göra det på något sätt? Lotta ler. Ja, precis då. Vi samarbetar ju med projektform med många universitet, och då ska jag säga över hela världen. Och vi väljer ju de som är bäst på det de gör, och det är bara ibland, det är ju Sverige. Oftast någon annanstans. Och det man behöver komma överens om är ju vad som ska levereras och när. För just den här... skillnaden i förväntan på hur lång tid det ska ta och att man ska komma till mål är väl en problematik som dyker upp ganska ofta när man samarbetar mellan industri och universitet. Däremot tycker jag att vi börjar bli bättre, och det tror jag delvis beror på oss själva. Att vi erkänner att vi faktiskt behöver ta hjälp. Vi har lite grann trott att vi klarar oss själva och att vi är världsbäst på det vi gör, men vi behöver ha hjälp för att kunna fortsätta vara världsbäst. Och då behöver vi öppna oss och ställa frågan. Och ibland är vi lite rädda för det. För vi är rädda för att vår kompetens ska försvinna utanför huset. Och mycket liksom frågor runt vem som äger rättigheterna till den utvecklingen som dykt upp. Så att, jag tror att vi också behöver, från industrins sida, behöver bli bättre på att öppna upp.
Bara en kommentar och tanke där. Det är så att jobba i projekt är en sak där ni har en definierad, så att säga, definierat behov och ett utfall. Mm. Universitet kan vara behjälpliga. Mm. Sen kan det väl vara, tänka, allmän kunskapsorientering. För Carrie nämner i sin presentation att universitet kan vara ytor, spaces for meetings. Och i det fallet var det mycket med the unexpected parts of society, så att säga. Men här tänker jag också att bara vara del av universitetens dialog och sammanhang, inbillar jag mig, skulle kunna vara värdefullt för industrins intelligence activity, som man säger så. Ja, jättespännande och intressant, men jättesvårt. Att bara göra någonting för att det är skoj gör man inte i industrin. Man gör för att man ska komma i mål med någonting. Mm. Det är också jättebra med de här satsningarna, liksom 8-10 års kompetenscentrum. Men att från industrin tänka 8-10 år framåt, det är fullkomligt omöjligt. Alltså, det ingår inte i min världsbild. Jag brukar säga att man byter världsdel en gång i kvartalet, man byter planet en gång om året. Så att, alltså, förändringen i industrin går så fort. Så att vi behöver ha en värld där det här ändras och man kan justera och ändra. Så det är ett 8-10 år commitment. Och det förstår jag, Ingrid, alldeles strax. Men jag vet bara att sitter man generellt, det finns mycket forskning på samarbeten mellan industri och akademi bland annat. Och då är det så att akademin är ju ganska nördig. Det vill säga att folk inom akademin håller på med samma sak i många år, ibland decennier. Och det betyder att man får en väldigt, så att säga, skarp inblick i olika områden. Medan industrin av olika skäl, marknadsmässiga, byter chef, tittat och byter inriktning. Så att vi upplever ju från akademin att det byts folk väldigt mycket på andra sidan i ett projekt som försvårar det extremt mycket. Så på så sätt är ju universitetens tröghet eventuellt en tillgång över tid. Men det kan man inte tänka på detta kvartal. Det förstår jag. Ja, alltså, man behöver ju båda perspektiven, annars fungerar inte samhället. Nej. Men det är ju den spänningen man har i samarbete mellan universitet och industri. Mm. Att vi har olika cykel. Precis. Ingen. Jag tänkte våga mig på ett annat perspektiv, och det har med öppen publicering att göra. Och open access. Och det har ju då att man, resultaten blir omedelbart tillgängliga. Och jag vet flera myndigheter tycker det är problematiskt att man inte kan få del av den senaste forskningen. Och att man måste ta och prenumerera på, ja, de här fina tidskrifterna. Det här har ju väldigt mycket med meriterings- och bedömningssystem att göra. Hos en del forskningsfinansiärer, nu internationellt, hos några av mina kriterier, eller mina kollegor, har man bestämt att man ska ta bort publiceringslistor. Utan att man istället ska ha frågeställningar till forskarna om hur forskningen har bidragit till samhället. Och det här vänder ju upp och ner på ganska mycket, för vi hörde ju tidigare om, ja, man forskar för att meritera sig ibland, eller man forskar, men man publicerar, man jobbar på ett speciellt sätt. Och tar man då och har andra kriterier för meritering och för bedömning och forskningsanslag, så påverkar ju det här sättet ganska mycket. Det är intressant att du använder begreppet forskningsanslag på slutet. Skulle det kunna vara implementeringsanslag? Absolut, implementeringsforskning. Om man ska bedömas på implementeringskapacitet så kanske det ska vara anslag för fortsatt implementeringsaktivitet på något plan. Nu händer det grejer här. Jag tror att Göran var först om en direkt kommentar. Ja, först när det gäller samverkan med universiteten, så min utgångspunkt är att våra universitet, inte minst i Stockholm och Uppsala, det är ju en fantastisk tillgång för regionen. Man måste ändå ha den grundinställningen, tycker jag. Sen tror jag universiteten, som flera har varit inne, du måste ha två delar. Dels måste man vara väldigt snabb, och där tror jag, ska man samverka med omgivningen, då kan man inte vänta med en vecka och svara på ett mejl. Bara en sån där enkel ordningsfråga. Alltså man måste förstå att då är man inne på en annan arena. Då måste det gå mycket snabbare. Men samtidigt måste ju universiteten stå för det där fasta som håller även när det blåser och blåser emot. Så att liksom den där dualismen är ju jätteviktig. Sen är du ju lite blygsam där, Lotta. Men du har ju drivit fram Testa Centervig i Healthcare som ett bra exempel. Där både ni får utlopp för er verksamhet, men också där universitet kan komma och arbeta. Det är väl en väldigt gott exempel, tycker jag, på handfast samverkan. Mm. Och för att knyta an till den, så det är ju,
Alltså de här målen sätter ju fingret på varför vi gör det. Och då måste vi bedriva forskning på universiteten som löser de här problemen. Och vi måste se till att den forskningen används och implementeras. Då behövs det testbäddar. Då behövs det finansiering för de här idéerna att ta nästa steg. Det är sällan den där häftigaste, coolaste delen av forskningen. Det är lite industrialisering, det är uppskalning. Det är lite andra problem och svårare. Man tror att det är bara att göra. Det är väldigt sällan bara att göra. Och den forskningen behöver ju finansieras. För vi vill ju inte bara kunna förstå. Vi vill att det här ska användas och implementeras. Så vi löser problemen. Så den, jag ser ju, och i med Testa Center så måste jag erkänna att det behovet är ännu större än vad jag trodde. Både i form av infrastrukturen och kompetensen för att kunna ta det steget att implementera kunskapen. Det är ett större gap mellan akademi och industri än vad jag trodde. Och vi har en lösning på det med en testbädd inom biologisk produktion. Och det behövs ju fler, och det behövs finansiering till de här projekten och de bolagen som tar det steget och tar den risken. För vi vill ju att de ska lyckas och implementera den här forskningen. Bara stick kommentarer innan Matilda kommer in. Men jag tror det här gäller alla verksamheter som ligger utanför universiteten, det vill säga det mesta. Nämligen sjukvården till exempel också, där det behövs mycket mer fokus på hur vi ska kunna nyttiggöra, använda sånt som är känt sedan nyligen eller länge. Och då krävs annan finansiering. Så jag tror att man måste gå bort från forskningsfinansiering i de fallen till ganska reda implementeringsfinansiering. Men också ge universiteten en basplatta. Då svarar man kanske samma dag på de här mejlen. Om det funnits vikta medel för universiteten att sätta upp skyltar för att lösa alla de här gapområdena. Matilda? Jag skulle vilja lyfta in ett litet annat perspektiv. Och det är lärosätenas ansvar att vara hållbara i den egna verksamheten. Och här pratar vi mycket om den alltså miljömässiga hållbarheten. Det finns koldioxidbudgetar och liknande. Men det finns ju flera aspekter av hållbarheter här. Till exempel den sociala hållbarheten, där vi ser att den psykiska ohälsan till exempel bland studenter är väldigt hög och högre än andra grupper i samhället. Och här är det viktigt att lära sig att tillsammans med studenterna jobbar för att skapa hållbara studenter helt enkelt. Som också är hållbara när de kommer ut i arbetslivet, så att de kan bidra med den kunskapen som de har fått under sin studietid. Extremt viktigt område du lyfter upp. Har ni funderat över från SFS om hur man skulle kunna jobba bättre med detta? Alltså vilka de grundorsakerna är, hur man skulle kunna stötta studenter på ett bättre sätt? Alltså vet egentligen inte riktigt varför studenter mår sämre än andra. Så det är ett första steg att ta reda på varför studenter mår dåligt. Vi börjar med det på KI inom studentkårerna i höst, bara som ett exempel, att prata om psykisk hälsa. Och då bjuder vi in människor som kan väldigt mycket om det, om olika aspekter av det här. Det är allt från ätstörningar till depressioner till alla möjliga andra delar av den psykiska ohälsans panorama. Och kommer att samla studenter för att diskutera det här helt enkelt. Och det är ju en beprövad och beforskad och validerad metod för att faktiskt förbättra den psykiska hälsan, nämligen att prata om det på olika sätt i rätt fora. Så att det är något vi kanske kan diskutera vid ett tillfälle. Men jag håller med dig om ditt inspel där. Jag tänkte om, är det någon mer som vill säga något? Annars lämnar vi ut lite grann här till auditoriet. Vad finns det för frågor, tankar och kommentarer om det här? Vad universiteten kan förväntas, borde göra i sådana fall också kanske hur? Reflektioner, för det är lätt att ställa upp en kravlista. Men nästa steg är ju, hur, vad gör vi, hur gör vi det? Och så att, finns det några tankar? Frågor till panelen, egna reflektioner. Här har vi en arm. Hur ser ni på klinisk forskning? Det är ett sätt att komma närmare tillämpningar. Och även hur populärt är det bland forskare? Och hur meriterande är det bland forskare att gå till industrin? Ja, det finns säkert många som vill svara på den frågan. Jag vet inte om någon här vill göra, annars så får kanske någon i auditoriet eller jag göra det. Men Ole Petter kanske? Det var två frågor. Och en kan man säga, klinisk forskning styrs ju mångt och mycket av huruvida man får tid och möjlighet att göra det. Så där har vi en liten utmaning i sjukvården där produktionstrycket är sådant att det är svårare för de som är patientnära idag än för 10 eller 30 år sedan att finna det rummet, så att säga. Men det
Jag tror det är helt avgörande. Så att alla är nog positiva till klinisk forskning, eller? Jo, absolut. Och det kan man säga att det är en del i... regeringen har ju tillsatt ett life science-kontor och de har nyligen publicerat en uppdatering av prioriteringarna. Och där är ju en effektiviserad implementation av forskning och en tydligare satsning på klinisk forskning i Sverige en del av den strategin. Så det är ju absolut någonting som jag tror många av oss vill ska hända mer och där vi ser liksom att forskningen snabbt gör nytta. Men där väldigt mycket av bestämningsfaktorerna ligger regionalt. Absolut. Och för att ta en till elefant i rummet då, kanske lite mer att toppstyrning skulle vara bra om vi ska få någonting gjort. Problemet är att Sverige saknar väl en central analysnivå för exakt den typen av frågor du ställer det, nämligen var av exakt, och där har Sverige ingen central intelligence unit kan man väl säga, Olle. Jag bara en liten kommentar, det är ju andra länder som har ett bättre system tänker jag än Sverige när det gäller att säkerställa forskning i vården. Jag var just på ett annat universitet, ett annat sjukhus, hvor man hade satt av 300 sänger till translationsforskning inom ett sjukhus. Det är inte möjligt slik situationen är i Sverige idag tyvärr. För på sikt så är det just detta som måste göras för att vi ska få världens bästa hälso. Eller 300 stolar om patienterna är halvfriska. Ja. Mikael. Mikael Karlsson, KTH. Jag tänker om vi ska prata om universitetens roll för en hållbar värld och en hyggligt gott antagande att då måste forskningsresultaten komma ut och det handlar väldigt mycket om forskningskommunikation och det finns många barriärer. En handlar om vad yngre forskare gör och inte, men en sån barriär är kollegialiteten, i vilken utsträckning tillåts man eller uppskattas det att man kommunicerar utanför. En annan är vad händer när man gör det. De flesta forskare är extremt otränade. Man kan få vetenskapsförnekare andra på halsen och av det skälet är man tyst. En tredje är förstås finansieringen och till exempel forskningsfinansiärer skiljer väl en faktor 10 eller 100 i anslag till forskning i förhållande till liksom, anslag till kommunikationsinsatser. Så att det här är väldigt eftersatt. Vad tycker ni behöver ske? Kommunikation var ditt fokus där. Japp. Ja, reflektioner. Jag kan bara nämna att vi var ju i London i fredags och träffade Wellcome Trust. De lägger ju 2% av ett anslag läggs på forskningskommunikation i olika ledder. Det är mycket pengar kan man lugnt säga eftersom det är världens största privata finansierade forskning. Och där kanske man borde tänka till med pengar som hålls tillbaka och betalas ut när och om och hur det sker något som man tycker är gagneligt. Chefen för Formas. Jag tror vi måste tänka mer på kommunikation, men jag tror att det är också frågan om dialog. Att det inte bara frågan om att det är forskaren som talar om för praktiken att det är så här du ska göra, utan hur får man till den sanna dialogen i det här och en finansiering för den. Jag håller helt med. Och Lotta? Ja, jag tror absolut att man behöver jobba på det, för jag har lyssnat på lite andra paneler med forskningsvinkel här idag och slås av att man inte riktigt kommunicerar varför man gör det man gör. Man tar inte den stora frågan. Alltså, och jag tror man måste börja med det om man ska nå ut till en allmänhet som kanske inte är expert på just det området, så måste man börja på en hög nivå. Och varför gör jag det här? För att lösa problemet för diabetiker eller för att få snabbare vård eller vad det nu gäller. Och det alltså man är inte tränad i det i den akademiska miljön. Då är man tränad av att redovisa sina vetenskapliga experiment i en ganska detaljnivå. Så att jag tror man behöver jobba på den kommunikationen för att kunna nå ut. Man kan säga att det är stor skillnad idag jämfört med kanske 30-40 år sedan. Det betyder fler forskare som är aktiva på olika sätt och dessutom har dialoger. Men sen är det också nu en annan värld därför att det finns mycket mer alternativa fakta och vad vi nu kan kalla det. Så att universiteten måste luta sig framåt och korrigera, man får uttrycka det, så åtminstone uttrycka sin röst när det snurrar olika typer av debatter kan man väl säga, tänker jag. Göran? Jag håller med. I sådana lägen är det dock extra allvarligt om det är ett antal forskare med professorstitel som är ute och pratar om
sina om, eller inte om sitt eget område utan tycker och tänker om väldigt mycket annat. Det gör otroligt stor skada. Det är inte så många, men jag kan räkna upp några på begäran. Men det är ett känt fenomen, men jag menar kanske starkare så att om det är så att det diskuteras antingen då dieter eller vad det nu kan vara, att folk som är i den domänen och kan området går ut och uttrycker en annan röst. Jag tror att det är viktigt också att vi jobbar med synteser där man samlar kunskap. Vi har haft förmålen att sitta på den politiska stolen. Och på ena dagen så kom det någon som sa att du ska gå i den riktningen med professorstitel. Nästa dag kom det någon och sa att du ska gå i den riktningen med professorstitel. Så det är inte så lätt att förstå och att kunna smälta de här olika råden. Det förstår jag. Så det måste vara rimligt kompakt och validerat på något plan. Matilda? Jag tänker nämna studenternas roll i att kommunicera ut forskningen också. Ja. När utbildningen är forskningsanknuten så kommer studenterna också få den kunskapen och kommer kunna sprida den också. Studenternas roll betraktar jag som en nyckelroll här. I Sverige är de lite passiviserade. Man gör sin utbildning, går igenom den, men man måste involvera studenterna i högre utsträckning, tolkar jag som du säger också, i olika facetter av vad universiteten gör. Allt från kommunikation till innovation och så. Nu så har vi två frågor från auditoriet. En där och sen en där borta. Varsågod, namn och tillhörighet. Ja, Mats Berglund, riksdagsledamot, utbildningsutskottet och jag, Miljöpartiet. Jag tänkte fråga er då, vad är vår roll? Riksdagen, regeringen. Vi har snart en forskningsproposition som vi måste börja skriva på. Du, Ingrid Pettersson, nämnde ju de här 10-åriga uppdragen som kommer i förra propositionen till exempel. Behöver lärosätena och forskningsfinansiärerna och kanske också näringslivet skrivningar om hållbarhet i den kommande forskningspropositionen? Och jag tänkte också det som Matilda nämnde som jag tycker är jätteviktigt, studenternas psykiska tillstånd och hälsa. Också lärares och forskares naturligtvis sociala situation. Så att båda delarna, både universitetets egna arbete för en hållbar värld och forskningens roll. Vad behöver ni av oss och vad vill ni ha av oss? Uppdrag från riksdagen. Vem hugger? Ingrid? Vi som forskningsfinansiärer har fått ett uppdrag av regeringen att komma in med ett underlag till den 31 oktober. Och där står det att vi ska förhålla oss till SDG:erna, till hållbarhetsmålen, så att vi arbetar på det. Vad innebär begreppet förhålla sig till? Om du förstår, det är möjligt att få regeringen svara på, men hur uppfattar man det? Ska man kommentera, ska man fördjupa sig, ska man go through the motions eller är det allvar? Säg, som generallektor, jag är ju chef för en fristående myndighet, så tar jag och gör en tolkning av detta. Ja. Och det får vi tolka. Okej, okay, är det någon ytterligare? Vi har två där nere, men ytterligare kommentar från panelen på den här frågan. En till, kanske två, inte Lotta då, två kör. Göran och Matilda. Matilda börjar. Ja, när vi är på det här med psykisk ohälsa bland studenter så vet vi ju inte varför studenter mår dåligt. Så en utredning som tar reda på varför studenter mår dåligt så att vi kan sätta in rätt åtgärder hade varit bra. Mm. Nu är man ju beskyld möjligen att vara populist, men jag tror ändå att man måste våga höja basanslagen. Jag tror att det är ändå viktigt för universiteten. Då kanske de snor en del av IPs pengar. Det finns ju alltid den möjligheten. Riksdagen kan ju ge mer pengar istället. Sånt har ju hänt, ja. Men jag tror inte det känns inte riktigt så nu, just nu faktiskt. Men det är det. Sen är det några prioriteringar om det är SDG. Jag tycker man måste ju ändå förstå att politiken utifrån ändå en fria lärosäten måste göra vissa prioriteringar. Tycker jag är ganska självklart. Och sen att en regering ska behöva skriva till lärosäten att man ska jobba med sin egen hållbarhet. Ja, det kan man ju tycka. Varför skulle inte lärosäten jobba med det när vi alla andra jobbar med det? Det tycker jag är en självklarhet. Men litar man inte på det, då skriver man väl det i proppen. Men annars så är det väl bara att tuta och köra. Ja, det är ju uppdraget. Mm. Vi har två personer här nere. Namn och tillhörighet. Ja, tack. Kerstin Nilsson, Örebro universitet. Jag skulle vilja koppla tillbaka till den inledning som gjordes i introduktionsföreläsningen här om nya partnerskap för att lösa de här frågorna som vi har framför oss. Och jag skulle gärna vilja höra hur panelen tänker kring att vi skulle göra det rent konkret och hur vi kan göra det tillsammans. Det knyter an till diskussion om implementering, för jag tror vi alla vet att implementering är oerhört svårt. Men en nyckelroll i implementering är ju att den som ska vidta åtgärder måste vara involverad från början.
om vi ska få en implementering. För att vi kan hålla på och kommunicera hur mycket som helst, men om inte mottagaren känner sig berörd så händer det inte så mycket. Så att det jag ser som en nyckelfråga är hur vi engagerar den del av samhället som vi vill se som partner i detta för att sen också få en snabb implementering. Du menar medborgare i stort eller sjukvårdens personal? Eller? Det kan ju vara, beror ju på vilken sektor vi talar om. Målen täcker ju hela samhällssektorn egentligen. Det går ju att bryta ner till en sektor, men jag tänker egentligen som helhet. För jag tycker det var väldigt intressant med den här diskussionen om nya sätt att tänka i partnerskap. Jag skulle gärna vilja höra lite reflektion från panelen kring det. Nya relevanta partnerskap och att känna ägande. Hur vi gör det. På ett hur gör man detta? Så att säga, paternalistiskt sätt. Ja, precis. Tack, det var det ordet jag letade efter. Lotta? Ja, inom life science och sjuk- och hälsovård finns det många initiativ att involvera patienten till en högre grad. Det blir i praktiken att man involverar de patientföreningar som är ofta väldigt starka för kroniska sjukdomar. Men det är ju svårare om det är en sjukdom som man har någon enstaka gång och sen blir behandlad och bra. Jag tror också att det är jätteviktigt att involvera sjukvården, de som ska behandla. Och tillbaks till det här med att det måste finnas tid i sjuk- och hälsovård för att bedriva den typen av forskning och implementation. Och att man måste ringfänsa den typen av resurser för att det ska hända. Så den involveringen måste ju ske. Så det är igen då, varför löser vi problemet och vilka är det som ska se till att den här forskningen används? Sen kommer vi tillbaka till huret. Mm. Exakt hur detta ska gå till. Ja, och det har ju ofta de som ska använda det, lösningen på. Om de har tid och resurser. Japp. Ingrid? Nej, vi har ju inom sjukvården, då har vi ju kliniska prövningar. Det är ju väldigt många människor som ställer upp på det. Och man ser det kanske ibland som sin enda chans eller att man vill bidra på olika sätt. Tittar vi på mina områden som är miljö, areella näringar och samhällsbyggnader så jobbar vi ju en del med Vinnova i så kallade strategiska innovationsprogram. Och där tar vi och betalar hälften och industrin eller kommuner eller frivilliga organisationer betalar den andra hälften. Och satsar man en del av sina egna pengar har man nog i allmänhet ett större intresse av att både vara med i en dialog men också att implementera resultatet. Genom att de satsar egna pengar så får man också en väldigt stark röst i själva projekten. Var det någon ytterligare? Jag tror att det är Sabina längst ner till höger där. Sen har vi någon person här framme också. Vi tar de tack. Två. Hej allihopa. Donny heter jag. KTH Innovation jobbar med nyttiggörande av forskning och idéer i vardagen. Och dels en kommentar bara så skulle jag vilja se att forskningsfinansieringen tog större, inte ansvar men i alla fall lite mer påtryckning på även nyttiggörandet av forskningen så det inte bara slutade med forskning. Speciellt när det gäller tung teknik som vi inte har så mycket resurser för i Sverige att faktiskt nyttiggöra. För det tar ju 10-15 år från att forskningen är klar. Men sen när det gäller kommentaren på hållbarheten så vi jobbar ju jätteaktivt med det. Vi mappar ju alla, vi jobbar med ungefär 300 nya projekt per år på KTH Innovation. Och de mappas ju allihopa mot SDG:erna nu. Det är ett aktivt arbete som vi jobbar med hela tiden. Så att försöka liksom få ett mindset för rätt DNA från början i alla case som vi jobbar med. Så att det pågår ett arbete, vill jag säga, jätteaktivt. I alla fall i nyttiggörande sidan av det. Men med det så att den här projekten väl har kommit in i ditt kontor. Det vill säga de kanske påbörjades för 3 eller 7 år sedan. Absolut. Kommer de till dig? Ja, precis. Men det, nu håller vi även på idag då? Ja, de har ju, alltså nu håller det på att sprida sig även ner till forskningssidan eller till labben okay. Också. Så alla håller ju på att mappa upp sig, skulle jag vilja säga. Ja. Fast det kanske är enklare för oss för att ha ett konkret case att jobba med. Det är klart. Ja. Bra, tack Sabina. Vi har någon här, men jag tar en stickfråga dessemellan. Spelar, är det här en nationell fråga endast? Nej, naturligtvis inte. Det är en internationell fråga. Men hur jobbar då man bäst med EU-nivån? Det kan du fundera på medan vi får nästa fråga. Ja. Okej, tack Karin Holmgren på SLU. Jag vill tacka för jätteintressanta presentationer och diskussionen. Och det är lätt att hålla med om allt det ni säger. Jag vill bara slänga in också samtidigt att det är viktigt att vi inte glömmer att värna den fria forskningen som ju självklart också fortfarande behövs. Men det är också lätt att prata och svårare att göra. Ni nämnde till exempel vikten av interdisciplinär forskning, dialog med olika grupper, breddad rekrytering. Samtidigt så vill ni ha snabba resultat. Hur ska vi göra? Hur ska vi klara av den dilemmat
för att jobba interdisciplinärt och med bredda dialoger, det vet vi alla, tar väldigt mycket tid. Men det är fortfarande nog så viktigt. Sen har jag bara en kommentar kring det här med psykisk ohälsa hos studenter. Om inte jag minns fel från ungdomsbarometern så är det alltså en mycket större psykisk ohälsa hos alla våra ungdomar idag jämfört med för 10-15 år sedan. Så det här är en stor samhällsfråga, för inte bara för universiteten. Det stämmer, även om det finns en anrikning av suicidförsök och annat då bland de tyngsta utbildningarna, kan man säga. Men det reflektionen på det här, Göran? Ja, alltså det stämmer säkert, men det man får på köpet som ändå kommer att gå snabbare, det är ju implementeringsfasen där, Karin. Om man jobbar väldigt brett utåt i ett tidiga lägen så måste ju den gå snabbare, men så är det. Men jag tycker fortfarande inte riktigt vi har hittat de där innovativa sätten att möta personer i den här 90% området. För det vi jobbar med allihop är ju inom de 10%. Jag vet att rektorerna ska kommentera. De har säkert lösningen här. Säkert, jo, men det tror jag. Det ser ut så. Jag tycker de ser förvissade ut. Lotta och sen Ingrid kort. Jag är ju inne på implementeringen måste ske, och jag tycker att när jag träffar företag och startups som jobbar med det, de har svårt att hitta finansiering för att ta det steget. Så jag tycker det måste finnas finansiering som faktiskt är direkt avsedd för implementering, industrialisering, uppskalning, nästa steg, som inte konkurrerar med den här jättehäftiga basforskning inom något liksom specifikt område. Det här måste vara något som är riktat till implementering. Ingrid? Jag tar frågan om Europa och SDG:erna spelar ju har spelat en ganska stor roll i utformningen av Horisont Europa som är nästa ramprogram. Och man har ju ett nytt finansieringsinstrument eller instrument, vi vet inte riktigt vad det är för någonting ännu, som man kallar missions. Och som ju också har koppling mot SDG:erna. Vi på Formas har också låtit göra en studie av hur andra länder jobbar med SDG:erna vad gäller forskningspolitik och inom lärosäten. Och vi har tittat på Kanada, Finland och Nederländerna. Och alla jobbar med det mer eller mindre, men det är ingen som har ett riktigt samlad strategi. Utan det är mer ad hoc-mässigt och på lite olika sätt. Men alla är på väg. Jag tror ni alla också sett Times Higher Education som har gjort rankningar där vi får gratulera KTH och Göteborg som ligger högt på listorna. I would like to thank the panel, and then I'll shortly introduce Kerry for a comment or so. Men först vill jag tacka panelen för en fantastiskt bra kommentar och spännande och alla frågor. Tack ska ni ha. Ni kan stanna kvar. Kerry, do you have a final comment? Because you have been translated into your era, I understand, of what has been going on. Are you happy? Yes. Thank you so much for that. And thank you, Linda, for translating all the way through. That was amazing. Just a couple of reflections, really. It is worth learning from other people's mistakes. And in the UK, we've pushed things a long way to build collaborations, but we've also made a lot of mistakes. And I think one of them is that we have required partners working with universities to put money in to contribute funding. The risk with that is that there are all sorts of communities that therefore cannot get involved. Okay, so on one level, you want large corporations, frankly, who can afford it. I think it's okay and reasonable to ask you to contribute. If we're talking about low-income groups, we shouldn't be. So I think we need to differentiate our partners. The second mistake that we have made is that we've been very explicit about what impact is or what a difference can be. And actually, I think we need to leave that open. The process of making a difference is complicated, it's messy. Quite often it's about building relationships. So the thing that we can do is we can understand what makes the conditions for good partnerships, and we can invest in that. And what we know makes good partnerships is two things. One, it's time to build relationships. And the second one is relationships. So
We know that if people are not allowing academics to have time or relationships, they're not going to build collaborations. So we can change that sort of space. The final thing really is that I think in thinking about working in partnership, we need to be very careful that universities don't just work at one speed. On one level, we want to work experimentally and quickly and reflect and learn. I think you said fail fast, fail better. We need to do all of that. But at the same time, our job in universities is also to have a vision of the long term, to think a long time into the past and a long time into the future. So what we need to work out better how to do is to put that long-term experience, past and future, into conversation with quick experimentation. And what that means is when we introduce the social scientists and the historians and the artists, we have to make sure we're listening to their way of working. Because what often happens is they get brought in to work to help the natural sciences and the engineers communicate what's going on. That's not what we need them for. Sometimes we need them to ask long, slow, and difficult questions. And sometimes that means that they say, actually, the solution isn't easy. Sometimes it's going to be a bit more complicated. So we need the space for both of those relationships. But it's been really good to see everything that's been going on. And it feels to me this is the part of a much longer and complicated story about how we build these new relationships to address the very complicated issues that we're facing today. So thank you very much for the invitation, and thank you again for letting me speak in English. But I'm glad you brought that in finally also to complement the picture that we need both different speeds and different approaches, but also do research on things we don't know if they ever will be useful. If you take the HIV/AIDS example, if that would have taken place 30 years before it did, there would have been no knowledge about retroviruses, and we would not have come to the identification, the diagnosis, and subsequently the treatment that was developed in the 90s. So we were lucky that some people had, very few, some people had spent decades on learning more about these odd esoteric viruses, and suddenly universities were ready. And we need to do things which seem strange. Anyway, with that, we take a pause, and we see each other again 14:45 for those that so wish. Thank you. Thank you for a great